alltså. Har ni sett vad fint det är? Det är nästan som man känner att man lite är i Thailand eller något sånt där. Man sitter på stranden så här på kvällen och ser solen gå ner. Men det gör vi inte. Nu är vi faktiskt på Gotland. Tofta, mer eller mindre. Och mitt i alltihopa här så kommer då Cuba-Cola. Har Josefin hittat. Hon har blivit nykterist här helt plötsligt alltihopa. Var den god? Mm. Det var samma sak som jag. Och jag då dricker vin i ett dricksglas ser det ut som. Också ganska gott. Vad mysigt ställe här tycker jag.